välkommen till ett nytt avsnitt av On the Hook. Idag är vi på västkusten och ska fiska havsöring och berggylta. Det ska bli riktigt spännande och med oss har vi en riktig expert på det här fisket. Ja, tjena, Jonas Noregårds här. Jag är ju havsöringsguide här i området och vi kommer att fiska fjordarna runt Orust kan man säga. Så just nu befinner vi oss i Stigfjorden och vi kommer att fiska grunt. Halvmetern till 3 meters djup ungefär. Och har även med oss Didrik, min grabb, så vi är ett starkt team här på 3 pers. Men det här ska bli riktigt spännande tycker jag. Nu kör vi! Yes! Kör med sådana här fina sölv inlinebeten. Fördelen med det är ju att när fisken krokar så kan den liksom inte... Alltså har man en vanlig krok som sitter direkt mot draget, då är risken att den liksom bänder lös. Men när du har den här inline-kroken, då liksom sitter ju den lös. Så det blir mer som när man fiskar fluga. Så fisken sitter oftast bättre. Jo, det här havsöringsfisket, jag brukar kalla det för att det är ett uppsökande fiske. Vi lägger alltså, jag lägger drifter med min frontmonterade motor. Och sen kör vi egentligen kilometer efter kilometer till vi hittar fisken. Ett kast på ett ställe och sen nästa kast 5 meter ifrån och så vidare. Så söker man av tills man kommer till fisken. Så att alltså, det största nybörjarmisstaget som man kan göra, det är egentligen att man går ner till ett ställe och fiskar där hela dagen. Och så är det en plats där det inte finns fisk. Då händer det aldrig något. Men om du rör dig hela tiden, då kommer du förr eller senare på fisk. Äntligen satt första öringen. Ingen jätte, men riktigt kul. Sådär ja. Nice. Vi fortsatte att drifta på här och kastade mitt drag nära land, vevade ut den och pausade. Och det var nog det som triggade den här fisken. Jag höll ganska snabbt tempo och då kunde den här fina öringen inte motstå mitt surfbete. Så riktigt härligt att vara igång. Jag har fått första fisken. Väldigt vacker fisk. Ja, nu har vi fått i oss lite lunch. Och den har vi tagit lunchen när tidvattenkurvan var nere i botten. Alltså vattnet har sjunkit så lågt det blir. Och nu om en halvtimme ungefär då börjar vi få en stigande kurva. Sen har vi stigande vatten hela eftermiddagen. Och det är bästa förhållandena när man fiskar havsöring skulle jag vilja säga. Så att vi tror stenhårt på eftermiddagen. Förmiddagen har varit stenhård. Jaha, det här var ju lite segt. Vi har till att börja med inte fått någon mer havsöring. Och vi har också lite problem här. Vi har dels problem med bränslemotorn och sen börjar vi få lite ont om ström till elmotorn. Så att Jonas har gjort en heroisk insats. Han springer bort nu och ska hämta bilen så vi kan rampa upp båten istället och fortsätta fiska dem från land. Så vi får hoppas att det här fiaskot och den här oturen vänder till tur så att vi kan få lite fisk nu på eftermiddagen. Ja, tar vi nya tag. Byter fjord. Har vi lånat båtet av Patrik Magnestam. Det var så sjukt trögt där ute där vi var. Men nu kör vi ett nytt race. Ska vi prova i Hakefjorden istället? Ja, nu vart det skillnad. Ny fjord, nya möjligheter. Nu har vi nog haft ett, kan jag tänka mig 15 kontakter kanske. En liten öring upp. Inget monster än så länge, men det har varit lika mycket fart nu på 20 minuter som på hela dagen. Så att nu känns det som att vi har lite slagläge här. Ska vi ta en annan drift får vi se vad vi hittar. Ja, det gick ju bra Linus. Ja. Äntligen. Äntligen.
fy fasen vad vi fått kämpa idag. Men nu har det ju lossnat, nu är de ju på hela tiden. Den här tog ju på udden här, precis som de ska göra. Det är lite strömsatt och fint där på en napp. Jag vet inte vad den här väger, kanske 18 gram eller något, skulle jag tippa. Och en riktig superfighter i jättefin kondition. Tjock och fin. Men den sätter vi tillbaka. Grattis! Snyggt jobbat! Kör vi vidare. När det kommer till utrustning för det här havsöringsfisket så har vi först och främst en viss typ av beten som då är väldigt långsmala, olika typer av skedrag och liknande som man kan kasta väldigt långt, och man kastar också väldigt bra med den här typen av spön som vi använder. Vi använder uteslutande haspelspön idag. Det är idealt någonstans mellan 7 till 9 fot, och det här är ett Sölv AG2-spö på ungefär 9 fot då. Så haspelrulle på det, relativt tunn flätlina och faktiskt ingen tafs alls. En ganska enkel presentation alltså, men man kastar riktigt bra, kan täcka stora ytor och fiska effektivt. Här har vi en sån här riktigt härlig drift. Det är liksom en väldigt, vad ska man säga, kort strandlinje och sen sluttar det ner mot 17 meter där vi är nu. Och det här är hårt strömsatt och det är bra vind, så det här är en sån här riktig storöringssträcka skulle jag vilja säga. Det är en ö mitt ute i Hakefjorden här som är het. Får vi se om vi kan få något stort här. Bra Didek. Jävlar vad kör vi. Ja, snyggt. Ja, den där röringen står ju precis där den skulle. Vi har ju liksom en ganska hård vind som trycker mot den här lilla udden där. Stod den lite utanför. En sån här klassisk plats. Fin fisk. 47 någonstans skulle jag tippa. Det är väldigt fin kondition på dem nu. Äter upp sig så. Riktigt kul. Ja, det är godkänd nummer 2. Ja, det smaller på en hyfsad öring på ett rev som ligger här. Sticker upp. De gillar ju att jaga runt de här. Allting som är en förändrad bottenstruktur är ju alltid hett. Den här tog jag på ett inline-bete. Sölv. Jag tror det är ett 18 grams. Som jag har riggat med 2 pärlor, en grön och en röd och enkelkrok. Bra fart igen. Snyggt. Härligt. Det är ju fördelen med när du har en enkelkrok då, att det är väldigt lätt att kroka av. Och det framförallt så, om man säger just med krok, man ska aldrig ha mer än en krok. För har du 2 så kan ju det lätt hänt att den ena kroken då hakar upp och sätter sig i ögat till exempel, om en sitter i munnen. Så att alltid en krok, och vill man vara lite extra så här finlirig, då kan man köra enkelkrok. Och det här är ju ett sånt här inlinebete, och det gör att när fisken då hugger så löper ju det här ut. Har du kroken fast emot betet, då kan det hända att fisken vrider sig lös. Så att det här är en väldigt smart lösning som någon listig människa hittar på. Ja, men den här får gå tillbaka. Jag ser. Så, hej då. Härligt. Vilken kväll. Nu är de på riktigt tag. Jag hade 3 stycken efter på en gång hela vägen till båten. Precis nyss. Då ville ingen smaka, men så högg den där. Kul. Fin kväll. Vi fiskar ju i 8 fjordarområdet. Det här är ju alltså fjordarna runt Orust och Tjörn kan man säga.
Och fiskereglerna här säger att man får ta upp 2 havsöringar om dagen med minimimått 45. Och man får bara fiska med handredskapsfiske. Man får inte ha några nät, ingenting. Burar för hummer får man ha på hösten. Men det som är det roligaste med fisket här tycker jag, det är att vi fiskar ju bara på vild fisk. Det är ju hundratals bäckar som rinner i och förser oss med vild fisk som reproducerar sig i bäckarna. Så det är väldigt, väldigt roligt. Och det är väldigt gott om fisk. Man kan säga att det är mycket fisk mellan 40 och 55. Och har man tur får man en lite större över 60. Och har man riktig tur så får man en över 70. Men det har inte jag lyckats få någon än. Men Didrik har fått den på 71,5. Så han leder i familjen. Men jag kommer snart ikapp hoppas jag. Ja, vilken härlig dag David. Ja, verkligen. Lite synd där på Bergyltan. Det blåste ju lite för mycket när vi kom ut. Så vi fick helt enkelt skippa den idén. Men vi har ju kört havsöring. Ja. Och det har varit kul att testa på lite ny typ av fiske. Jag är inte så van vid havsöring sådär, men sen kanske det inte var riktigt så bra fiske som man kanske hade önskat sig. Men vi fick ju lite fisk i alla fall, så det var ändå riktigt kul tycker jag. Ja, det var ju fruktansvärt trögt hela dagen fram till säkert, jag kan tänka mig vid 6-tiden någon gång att det lossnade. Och sen har vi ju haft sista 1,5 timmarna ungefär, 1,5-2 timmarna. De har ju varit riktigt bra. Ja. Det har varit mycket fisk. Så vi fick ju ihop i alla fall 3 godkända till slut. Ja. Och ja. Men det är bara att kämpa på, så där är det med fiske. Ja. Vi går upp och ner. Nej, var nära. Nu har vi bytt taktik här och ska fiska lite bergylta istället. Vi fiskar från land nu och vi har tagit oss ut mot klippor, ut mot öppet hav. Så här hoppas vi att vi ska kunna få lite fisk. Eller vad tror du? Det tror jag absolut. Förutsättningarna känns ju helt perfekta just nu faktiskt. Ingen sjö direkt, så att det blir nog lugnt för en gång skulle fiska och förhoppningsvis inga problem. Nu har vi riggat upp här för bergyltefisket och vi har en ganska så lång fluorokarbontafs. Längst ner så har vi satt en jigg, 20 gram jigskalle i det här fallet, och också i det här fallet en Berkeley Pulse Shad. Och sen en bit upp här så har vi en upphängare och här ska vi sätta fast en liten strandsnäcka. Och det här hoppas jag då ska kunna lura lite fina bergylter. Och sen kör vi med rätt så kan man säga klassisk, lite grövre abborrutrustning. Nu är jag färdigriggad här. Jag har en liten strandsnäcka nere på jiggkroken och så 3 stycken uppe på upphängaren. Så att det här kommer nog locka till sig bergyltan tror jag. Ja, den släppte. Eller? Nej, jag har på en bergylta. Ska jag hova eller? Ja, nu kommer ner där. Snyggt! Så ja. Riktigt kul. Högg också på kubbången på upphängarkroken. Otroligt vacker fisk. De tillhör ju familjen till läppfiskar, så de har ju såna riktiga roliga läppar här fram. Och sen jävligt unika tänder. Eller väldigt unika tänder. Ah, snyggt! Nice! Det är Kul. Det här är störst idag. Härligt! Den är riktigt fin. De är så jävla fina de här bergylterna, för alla har ju olika mönster och färger oftast. Fan, bra jobbat. Ja, det här var riktigt kul. Äntligen satt en fin bergylta till. Det här är min största idag i alla fall och den är riktigt, riktigt fin den här. Det var ett hårt fint hugg och en riktigt skön fight. Jag kände med några små nyp när jag låg där på botten och till slut kom det ett bättre hugg. Och det var den här fina fisken. Jaha, då har vi testat på lite bergyltefiske här också och det var riktigt kul tycker jag. Eller vad säger du? Jo, men det har ju verkligen varit super. Alltså vilken bonusdag vi fick verkligen. Vi trodde ju att bergyltefiske, att vi inte skulle, eller egentligen lyckas med det eftersom förutsättningarna igår
Men vi lyckades få en riktigt fin morgon nu och lyckades leverera några riktigt bra pjäser. Så att det här gjorde vi riktigt bra. Ja, så det har varit en väldigt härlig resa här till västkusten att testa på den här typen av fiske. Så tack så mycket för att du tittade på den här videon och hoppas du gillade den. Gilla och prenumerera gärna så ses vi nästa gång. Skitfiske på er alla!